Då ska vi prata subkulturteori, som också är en sociologisk teori och som alltså tar sin utgångspunkt i att visst, människan gör val att begå brott, men att det där valet är påverkat av olika samhälleliga faktorer. Och ni kommer se att det finns kopplingar till både sånt vi har pratat om tidigare i form av kontrollteorier, men också till andra sociologiska teorier här. Framförallt i form av att vi pratar om något form av utanförskap som en orsak till brottslighet. Subkulturteorin har sin utgångspunkt också under 1900-talet, mitten av 1900-talet. Och det är Cohen som först formulerar tankar kring det här med subkulturens betydelse för brottslighet. Och det här spinner man sedan vidare på. Det här lever ju kvar än idag, tanken om subkulturens betydelse för brottsligheten. Jag har en lite gammal definition här, men det kanske ser likadan ut fortfarande, från Nationalencyklopedin 2017. Vad en subkultur är, bara för att man ska få någon slags... ja, för att vi får ungefär samma referensram här när vi pratar om det här. En idé, värde och värde och handlingsmönster som tillhör en viss grupp inom en större samhällelig enhet. En subkultur ställs ofta i relation till en dominerande kultur och uppfattas då som en underordnad kultur. Och vad är det det står här? Jo, det står att en kultur, det handlar om någon form av idé, värde och handlingsmönster. Det är då det kulturen i det här begreppet. Och en subkultur, ja, det är då en kultur som är underordnad. Den är underordnad den dominerande kulturen. Eller som jag kommer att prata om, normkulturen. Så subkulturen är en samling av sådana här idéer, värde och handlingsmönster i en grupp av människor som är underordnad den samhälleliga stora normkulturen. Cohen är inspirerad av Merton, alltså strain-tanken här, med någon form av utanförskap, någon form av frustration för att man befinner sig i någon form av utanförskap. Men också Sutherlands tankar om det. Sutherland som ju bidrog med det här sociala perspektivet inom Chicago-skolan. Att brottslighet är någonting som vi lär oss tillsammans. Vi lär oss motiv, vi lär oss tekniker och så, brottslighet tillsammans. Det vill säga Sutherlands bidrag till subkulturteorin är kanske just det här med gruppens betydelse för brottsligheten. Ja, precis. Jag är lite före min egen presentation ibland, märker jag. Men att om man inte riktigt kan lyckas i samhället i övrigt på laglig väg, så kan man ta till till kriminella aktiviteter för att istället lyckas och så. Jag ska väl säga här, för att inte förvilla er på något sätt sådär, att vara en aktör i en subkultur, att känna tillhörighet till en subkultur, betyder inte att du är kriminell. Och det betyder inte att du kommer utveckla ett kriminellt beteende heller. Det Cohen pratar om, det är en riskfaktor för brottslighet. Att om du tillhör en subkultur, så betyder det också att du har ställt dig utanför normkulturen. Och att ställa sig utanför normkulturen är en riskfaktor för brottslighet. Så att det betyder ju inte samma sak som, det är liksom inte lika likhetstecken här mellan deltagare i en subkultur eller så och kriminell. Absolut inte. Men det som gör kanske att risken för brottslighet ökar i subkulturerna, det är att man avskärma sig från normkulturens tankar om vad som är rätt och fel. Här använder jag, använder många olika begrepp för samma sak, men det kanske bara är bra för att de här begreppen används ju i den allmänna debatten också då. Det finns då både dominerande kultur är ett begrepp, man skulle kunna prata om
det konventionella samhället som ungefär samma sak. Alltså den stora gruppen av människor i samhället som utgör då den här dominerande kulturen, det är det så kallade konventionella samhället. Och samma sak som jag snart kommer att prata om som normkulturen. Så de här tre begreppen är uttryck för samma sak. Och det är klart att om man ställer sig utanför de här normkulturens idéer och värden och handlingsmönster, då är ju risken större för att man också bryter mot lagen. Och det är ju när vi bryter mot lagen som vi begår brott, eller hur? Cohen, och jag ska snart återkomma till det och visa lite igen, illustrera med en liten bild. Cohen menar att skolan är en kanske orsak till brottslighet, men också då kanske också möjlighet för att motverka brottslighet. Skolan är enligt Cohen, i alla fall då mitten av 1900-talet, anpassad för normkulturen, för någon slags medelklass, någon slags den stora massan. Och så finns det människor som inte passar in i den stora massan. Och de passar då heller inte in i skolan. Och passar man inte in i skolan så ökar risken för att man kommer liksom längre ifrån normkulturen. Koppling till Mertons tanke om strain här ju. Om du inte kan på laglig väg liksom uppnå samhällets nivå för att anses vara lyckad genom att du till exempel kan skaffa dig en utbildning och ett jobb, ja då kommer du längre in i utanförskapet, längre ifrån innanförskapet. Och där finns risken för att du tar genvägen via kriminalitet för att uppnå dina mål. Och det menar ju Cohen då, som är inspirerad av Merton här, att skolan är någon slags nyckel här. Skolan måste inkludera människor. Om skolan inkluderar människor så kanske vi inte får ett så stort problem med det här med subkulturframväxt. I alla fall inte de här negativa, skadliga subkulturerna. Yes, jag har då sagt att jag skulle blanda ihop begreppen här lite grann. Vi pratade om både då den dominerande kulturen, vi pratade om det konventionella samhället och nu använder jag begreppet normkultur. Använd vad ni vill, men i alla fall, det finns en majoritet i ett samhälle som på något sätt delar ungefär samma sån här idé, värde och handlingsmönster. Någon form av värdegrund. De flesta människor i ett samhälle delar den här. Och det utgörs ju av våra normer. Och när jag frågar elever vad en norm är, så får jag, som jag har sagt tidigare här, ofta svaret att en norm är en oskriven regel. Och det är inte alls hela sanningen, utan det finns skrivna normer som kanske är de viktigaste normerna. I det här fallet inom juridiken. Jag undervisar ju i kriminologi här som en del i juridikinriktningen på ekonomiprogrammet. Och där pratar vi mycket om begreppet rättsregler som en del av våra normer, som den kanske viktigaste för juristerna, den viktigaste normen. Till exempel lagen. Så lagar är ett exempel på en så kallad rättsregel. Jag har rödmarkerat dem här för det är de som är det centrala när vi studerar brottslighet. Det finns andra normer, moralregler och sociala regler. Och det är inget brott att ha en annan uppsättning sociala regler. Sociala regler kan vara till exempel så här, men hur hälsar vi på varandra? Jag tycker det är trevligt att man säger hej och ler lite när man träffar någon och så. Det är en social regel jag har. Det händer ju, alltså det är inget brott om man går runt och är butter och inte hälsar på mig. Så. Det är bara att det strider lite grann mot min sociala regel där. Så. Moralregler går lite djupare. De är lite, accepteras av fler i samhället kan man säga. De är mer allmängiltiga, men också mer betydelsefulla för oss. Ja, nu har jag inget jättebra exempel här, men ofta är det så här att det som är moraliskt felaktigt, tvivelaktigt, är det som sen också blir brottsligt. Det vill säga att man stiftar lagarna utifrån vad de flesta i ett samhälle har för moraluppfattning, vad som är rätt och fel. Men någonting som inte är olagligt, men som kanske jag tycker är moraliskt fel. Vi tar otrohet till exempel. Det är inte olagligt att vara otrogen.
Men jag tycker att det är moraliskt tveksamt och felaktigt på något sätt. Sådär. Det är värre än att du inte hälsar på mig och ler när du säger hej till mig. Det är så. Men återigen, de här som jag inte har rödmarkerat här, det är liksom inte ett problem för brottsligheten eller så. Det är inte detta. Det är inte att du bryter mot det här som är brott. Det är när du bryter mot det här som det blir ett brott. När du bryter mot strafflagarna i ett samhälle, då är det ett brott. Så normkulturens lagar, för så är det ju, i Sverige så är det ju riksdagen som stiftar lag, och det är ju normkulturen som utser riksdagen. Det är ju via riksdagsvalet, och vilka är det då som får makten i riksdagen? Jo, det är ju de som de flesta i ett samhälle tycker om och röstar på. Så att lagarna som stiftas av riksdagen kommer ju återspegla det som de flesta i samhället vill ha. Det är så en demokrati fungerar när man stiftar de här rättsreglerna. Men det blir ju också ett problem för de som inte är inkluderade här. De som inte tillhör normkulturen, det konventionella samhället, eller den, vad det nu stod där innan, dominerande kulturen. De som inte befinner sig i innanförskapet, om vi vill använda det där begreppet som jag använde när jag pratade om strain-teorin innan här, utan att jag egentligen vet vad det begreppet finns, men som är motsats till det som kallas då utanförskap. De människor som inte inkluderas, som inte känner att man har samma idé, värde och handlingsmönster som normkulturen eller det konventionella samhället, de befinner sig i ett utanförskap. Och problem uppstår ju när man befinner sig i utanförskapet och inte accepterar de här. För du kan befinna dig i utanförskapet, bete dig socialt konstigt utan att det är något problem, alltså konstigt med normkulturens mått. Men det är inget problem. Problemet blir när du befinner dig i utanförskapet och du inte accepterar normkulturens lagar. Då blir det ju ett brott. Nu återigen så ser det ut som att man är i majoritet här i utanförskapet. Så är det ju inte, utan det är ju snarare tvärtom. Här är ju per definition så att det är normkulturen som är majoriteten och utanförskapet är minoriteten. Jag har illustrerat tidigare utanförskapet med mina gubbar här, även om de ser ut som myror, utanför. I det här fallet så väljer jag att ringa in ett par liksom så här, för att visa att subkulturteorin handlar om att man organiserar sig, nej inte organiserar sig, det är fel, man sammansluts i grupperingar, man söker tillhörighet i utanförskapet. I normkulturen så har man tillhörigheten i att man känner att man befinner sig i normkulturen, att man är en del av normkulturen, då känner man sig inkluderad och delaktig och så. I utanförskapet, så om vi då tar inspirationen från Sutherland här, Så menar ju Cohen att man söker sig till varandra för att man söker någon form av eget innanförskap, en känsla av tillhörighet. Och i de här grupperingarna så stärker man sin egen uppfattning om vad som är rätt och fel. Det här med idé, värde och handlingsmönster. Och det blir då ett problem när de här grupperingarnas idé, värde och handlingsmönster strider mot normkulturens lagar. Det finns människor som befinner sig i ett utanförskap för att man inte känner sig som en delaktig här. De kommer söka, menar Cohen, delaktighet antingen här eller här. Och det handlar då för normkulturen, normsamhället, det konventionella samhället, att liksom sätta in inkluderande åtgärder här som gör att människor söker sig hit snarare än söker sig hit. Cohen menade ju då att skolan var en sån arena för att inkludera människor, eftersom skolan enligt Cohen var en arena för att exkludera, eftersom den var anpassad för de här. Så borde man ju då kunna vända på det resonemanget och säga liksom att om skolan istället blir inkluderande, då blir skolan verktyget som samhället använder för att få människor hit. Man kan ju såklart tänka sig andra. Vi ska prata om det här, olika brottsförebyggande åtgärder. Men skolan som sagt var är ju en sån viktig aktör då. Men man kan också tänka sig, och nu blir det väldigt likt det jag har pratat om innan, men att nu står det bara motverka kriminella värderingar. Och i det här fallet så är det ju oerhört betydelsefullt att det är inte per definition fel att det finns subkulturer. Det är inte per definition fel att alla
inte känner samma övertygelse om att samma värdegrund är rätt. Det är inte problem att människor har olika kulturella uppfattningar. Det är ett problem om de är så starkt avvikande att de strider emot och inte accepterar normkulturens, det konventionella samhällets lagar. Och då handlar det om att motverka att hamna så långt i utanförskapet, så att jobba med olika inkluderande insatser. Till exempel de här kontrollteorierna som vi har pratat om innan. Sociala band. Om samhället ser till ordnar med utbildning och arbete, åtagande. Om samhället ser till ordnar delaktighet i form av föreningsverksamhet och så vidare. Då skapar vi goda sociala band till normsamhället. Och det gör att vi på något sätt involveras i normsamhällets värdegrund. Som delvis består av lagen, vad som är rätt och fel. Vi köper helt enkelt att ja, men jag känner att samhället behandlar mig väl för att jag inkluderas. Jag ser att samhället gör åtgärder för att jag ska få ett jobb, för att jag ska ha en fritidssysselsättning, för att skolan ska vara bra. Och därför så köper jag det konventionella samhället. Jag kanske inte gillar lagen, så där, jag kanske inte tycker att det är så himla viktigt egentligen. Men jag köper det ändå för att jag köper samhället. Jag accepterar samhället, jag tycker samhället behandlar mig väl på olika sätt. Jag får sociala band till samhället. Sen så har vi pratat om sociala band till inte samhället utan till viktiga individer, det här som vi kallar det för anknytning. Och det är svårare för samhället kanske att se till så att en människa har föräldrar. Men man kan se till att stötta familjer i att utveckla sådana här interna goda sociala band i form av anknytning. Man kan göra det lätt att vara förälder på olika sätt. Så kan vara ett exempel. Neutralisationstekniker har vi också pratat om som olika, som nog är väldigt relevant egentligen att prata om i de här subkulturerna, i de här grupperingarna. Att där, och då återigen en koppling till också Sutherlands tanke om att man lär sig motiv att begå brott tillsammans. Man lär sig helt enkelt att neutralisera sitt dåliga samvete inför att begå ett brott. Och på så sätt så kan man begå ett brott, annars skulle man inte kunna begå brottet. Så att motverka de här neutraliserande tankarna som kan växa starka i de här subkulturerna i utanförskapet. Det är väl också då en nyckel, kan man tänka sig, till att motverka brottslighet. Det var subkulturteorin.